Ja, välkomna, välkomna ska ni vara till perversa sagostunden än en gång, små barn. Men innan vi läser sagan idag så ska farbror Ruben lära er någonting sedelärande. Vad ska du lära barnen idag, farbror Ruben? Jag ska lära barnen att bli våldsamma. Så fort ni har börjat gå så ska ni lära er de här trevliga sporterna. Karate, savate, judo och 15 000 andra österländska kampsporter. Sen när ni har lärt er det så ska ni skaffa något som kallas för karatepinnar. Och kan ni få tag på knivar och revolvrar så är det jättebra. Sen ska ni gå ut i en tätbefolkad stad på kvällen, på lördagskvällarna när det är mycket folk ute. Och så ska ni vara bra fulla. Och så ska ni slå ner folk. Och så ska ni sparka på dem när de ligger ner. Sparka ut tänderna på dem och sparka in pannbenet så de blir invalidiserade resten av livet. Då får ni fin behandling utav samhället. Ni ska inte sköta er och ha slips och sånt, för det tjänar ni ingenting på. Och nu så kommer farbrorn här, sagofarbrorn. Ja då. Ja, idag ska vi ha en liten historia som anknyter till det här med våldet. Och det är historien om lille Björn som var så liten och klen när han var liten, så alla sa till honom att han kommer aldrig att bli stor. Han kommer att dö i lungsot redan vid 7 års ålder. Och det gjorde han också. Så därför ska inte sagan handla om honom utan om hans bror Jörgen Persson. Den här Jörgen Persson, det var en storvuxen, kraftig typ som hade börjat träna karate redan han var 3 år gammal. Och när han började i skolan så var det så att det var ju ingen som vågade bråka med honom, för han var ju så fruktansvärt stor. Han hade stora buskiga ögonbryn och par vildsinta stickande ögon som borrade hål i nästan i skolväggen där. Så hemskt såg han ut. Så hade han dålig andedräkt också och gula spetsiga hörntänder. Så lärarinnan vågade ju aldrig ge honom en fråga. Men det var bara det att innerst inne var han jättesnäll, så han ville ha frågan. Men eftersom han aldrig fick frågan så blir det en riktig aggressiv och storvuxen och bedus och brusig typ när han blir stor. Han söp sig full varenda kväll och gick ut på stan och slog ner folk. Men så var det en dag han tänkte att nu så går det väl hus i helvete här. Jag kan väl inte bara slå ner folk. Ja. Så gick han in på en bakgata och kom in på en skum liten bar där det satt en massa typer i skinnjackor och trenchcoatar och stora hattar och så allmänt gangsteraktiga ut. Så gick han fram till en av dem och sa, får jag köpa en pistol och en kniv och en osa av dig din jävel, annars slår jag ner dig. Ja, du kan få gratis, sa han då som satt där, för det var en liten klen typ som inte vågade bråka med någon egentligen. Så gav han honom en osi och en stor bovikniv och en sån här Magnum 357. Och så gick den här Jörgen Persson ut på stan och så fick han se ett par som kom gående nere i en gata. Det var i Stockholm det här. Så tänkte jag, den där jävlen ska skjuta i ryggen. Så sköt han honom i ryggen med ett par skott utanför en bokhandel. Och så sprang han upp för en trappa och sprang och gömde sig för polisen. Och polisen fick se honom komma gående på gatan och tänkte jag, den idioten, han kan väl inte göra någonting. Det var nämligen Olof Palme han hade skjutit av misstag. Det var bara det att han skulle bara skjuta någon, så att han bara sköt honom där. Och så gick han vidare. Och så kom han in på ett bokcafé där det satt en massa svarta kurder. Så gick han fram där och sa, ska ni ha stryk era jävlar? Men det begrep inte dem, för de hade inte lärt sig svenska fast de hade varit i Sverige i 27 år. Så han gick ut därifrån igen och åkte till Norge och bosatte sig i Stavanger. Och där springer han omkring och slår ihjäl och slår ner livrädda norrmän. De är så rädda så de flyr ut på oljeplattformarna bara för att komma undan. Så Stavanger är nästan folktomt nu för tiden. För den där Jörgen Persson, han har ju följt ett jävla liv där. Men vad vill den här historien lära då? Jo, det slutade med att när han gick till en korvkiosk en gång och skulle ha en korv, så slängde de igen luckan mitt framför nosen på honom. Då blev han så jävla arg så han slängde in en stor jävla granat, så hela jävla korvkiosken for i luften med en jävla smäll. Och då bar det sig inte bättre än att han fick en flisa mitt mellan ögonen. Och då blev han norrmän bara för det. Måndag! Det var en jävla dålig saga. Kunde du inte tagit något om köken och fittan? Jag kan väl inte... Fan! Tyst!